Jag streamar min skärm. Tänk på streaming. Tänk på vad ni säger. Idag ska vi ha slutövning. Och så här ser det ut när höga hattare på besök på slutövning. Då är de ute och så tittar de på ett flygplan för första gången. Och så beundrar de och ser hur bra vi jobbar. Eller också springer de och jagar de där mössorna i diket. Det kan vara så också, ja. Men här står de och beundrar och ser flygplanen och tänker, oj vad duktiga de är. Så får vi se om vi är så duktiga idag eller inte. Det var en som blåste av dem. Han var lite gasglad. Ja. De hamnade i jetstrålen. Lätt hänt. Jävla stå hej, ja. Så här ser vi ut idag. Vi har röd division som står uppe på Anapa och vi har blå division som står på Mineral Vody och vi har gul division som står på Nalchik. Och hela våran kust är attackerad idag, så det är ofta så på slutövningar. Fienden har slagit till överallt. Och ett klassiskt mål som vi har är här i Tuapse. Ni som har varit med länge och flugit i Nosig har säkert gjort något anfall på Tuapse. Så ska vi göra idag. Och där står det lite mål som vi ska ta bort. Och nere på Grauta, där har fienden redan landat. Och där har man ställt upp ett antal bombare som man sen ska använda strategiskt in mot landet. Så de måste vi plocka bort. De står skyddade av lite luftvärn. Och sen så försöker man på ett fäste här nere. Och den ska gul division jobba på. Man har lite supply ships som ligger utanför kusten här som vi ska slå på. Plus att man har börjat sätta av lite små båtar som är på väg in i den här floden upp här. Mot kraftdammen som vi har jobbat mot tidigare i år. Det är läget i stort. Som ni ser ute på havet här så ligger en hel del. Det ligger fartyg här ute. Det finns också sabotageförband som har upprättat SA-8-system lite överallt inne på våran terräng. Så det gör att vi kan inte flyga hur vi vill idag, utan ni får lyssna på varningarna och hålla er lågt. Innan jag går vidare och tar grupp för grupp här så ska jag säga en sak om de här, vad brukar vi kalla dem? Vi kallar dem för orderkort, eller vad säger vi? Strunt samma. Vi gjorde om dem för ett tag sedan och samband som står här uppe, där står det kanal 1, det är alltså er primära kanal som ni går över på när ni har startat. Vi startar ju alltid på kanal Adam på basen och sen skiftar vi till kanal 1. Och default så ligger det numera inne oftast då att röd division håller sig på kanal 1 efter start och blå på 2 och gul på 3. Den här gruppkanalen som står här, den är ju den vi använder om vi behöver prata väldigt mycket i gruppen. Då går vi från kanal 1 och så går vi över i det här fallet på gruppkanal 111. Där kan vi ju prata fritt utan att vi stör någon. Men behöver vi inte prata internt och babbla, då ska vi ligga på kanal 1. För då vet de andra divisionerna att behöver jag prata med röd division, då vet jag att de ligger på ettan, då kan jag ropa där. Ofta när vi går attack så behöver vi inte prata så mycket överhuvudtaget, men det kan ju finnas ett behov när man är inne över samma målområde eller behöver varna varandra för någonting. Det är för er information. Som sagt, röd division, ni kommer starta här uppe och så kommer ni gå den här slingan bak och så kommer ni ganska tajt när ni kommer in mot B4 som ligger här. Den ligger ju i en dal här som ni kommer ner i. Och där kommer ni behöva ösa på. Och sen så gör ni ert anfall fram här i flodmynningen. Det ligger på tid idag. Ni ska anfalla 9.09. Och när vi kommer in på servern så är hon 8.30. Det är alltså inte jättelång anflygning idag. Och ni har 12-15 minuter på er när ni kommer in på servern tills ni ska dra på och gå iväg. Idag är det också styrt att röd 1, gruppen röd 1, ni ska jobba med BK90 idag. Och ni ska slå mot två stycken mål, B5 och B6 som är luftvärn. Och det, nu är vi ju 4 stycken i röd 1 så vi bör kunna slå ut de här målen.
det ser ut så här när vi kommer in, så de här kommer vi inte kunna identifiera på ett bra sätt i något annat anfall än att använda BK90 och stå på de här punkterna. Röd 5, ni kommer också komma här, B4 in i dalen. Ni ska komma en minut senare och ni ska anfalla med high drags och lägga en bombematta över ert mål. Den kolonnen står här och här kan det vara lite svårt när ni kommer ganska tight in och ni ska försöka vrida upp och komma någorlunda vinkelrätt över alla de här fordonen som står här. Slår vi inte ut luftvärnet i första grupp så har ni ju lite hot mot er här. Och vem vet, det kan ju finnas något mer luftvärn här, det vet man aldrig. Så fort och lågt. Övergripande bild över det här området. Nu har vi inte någon nia som går här idag, men de hade haft att slå mot de här fartygen som låg här i hamnen annars. Här ser ni den här kolonnen, den är ganska lång och står här. Och så ettan ska slå på de här målen. Blå 1, ni har ett lite annorlunda uppdrag idag. Ni ska slå ut en AWAC som ligger där nere över Grauta som hela tiden kontrollerar det här området. Den har jaktskydd. Så för er idag så är det en ren jaktuppgift. Ni ska slå på den här. Vi har ju ingen stril idag, så därför så syns den här K50. Heter det K50? Kanske heter det A50 förresten. Jag vet inte om jag har skrivit rätt. Det är en sån rysk AWACS i alla fall. Den syns på F10, så ni har någonting att gå på. Men ingenting annat syns på F10. Så då är det backspegel och ljudvarningar som gäller. Den heter nog Mainstay. Ja, den heter någonting med 50 i listan i alla fall. Ja. Det är den enda ni kommer se, så det går inte att ta fel på någonting i alla fall. Den här uppgiften, den kan ju vara lite halvknepig. Så ja, jag kommer till det. Ni har i alla fall det högsta fart att slå ut de här. Ni har ingen tidhållning eller något sånt. Blå 5. Ni ska slå ut de här bombplanen som står på basen. Och ni har en tid 9:15 som ni ska slå. Och ni är också bundna till high drags idag. Så jag ser ut i någorlunda vinkel då som ni kommer in. Står snyggt uppradade på det här sättet. Luftvärn finns i närheten. Jag vet inte hur synligt det var. Det står ju här att det finns luftvärn här också. Så lågt och fort. Gul 1. Nalchik. Bana fram här. Tänk på att det finns SA8-system i terrängen. Så håller som ni ska. 9 och 11 ska ni attackera. Ni ska slå med robot 05 idag. Ni ska slå ut fraktfartyg eller supply ships som ligger här. Tittar man lite här då på er anfallssträcka fram här, så kan man se att det finns luftvärn på er sträcka fram här. Så när ni passerar er B4, vilken vinkel ni vill komma in med, det avgör ni ju själva. Men tänk på att det finns lite farligt i området. Så vi är bundna till 05 på speedboat. Ni är bundna till 05. Nej, inte på speedboat. Ni är ju i ettan, va? Gul 1. Ja, just det, stämmer. Då har jag läst det. Ja. Så ni är bundna till robot 05. Det är robot 05-mål som vi ska slå på här. Femma har vi ingen. Och det ser ut ungefär så här då. Det står ett hot här på den här lilla ön. Här borta finns det speedboats. Det har vi ingen som slår på. Men här står det supply ships. Och faktum är att det finns 4 stycken supply ship här. Så nu vet jag inte om vi har fått in Scanfox eller inte. Men blir ni 4 i den gruppen så har ni varsitt mål att slå på med era 05. Står snyggt uppradade här ute så att ni kan göra ett snyggt anfall. Vill någon sen försöka slå ut en speedboat med en robot 05 så får ni gärna försöka. Men jag tror det blir svårt. Så, slut. Frågor. Den jag skulle lägga till här, det är ju att jag tror att blå 1 kan få det lite tufft. Så när ni andra har slagit i terrängen här.
Så ska vi alla grupper kommer landa på Sochi idag. Och så avslutar vi året där och räddar upp oss på en snygg rad. Det var det jag hade en fråga om. Kommer det bli problem att landa där om blå inte eller? Om blå inte lyckas slå ut sitt mål här och lite jakt som finns här. Så det var det jag tänkte, att blå 1 får ju, har de andra grupperna, finns de i luften och man behöver hjälp här uppe, så får man ju ropa ut. Så vi tillsammans får bryta ner den här jakten som finns här. Om den hotar oss. Och ingen reservbas, bara Sochi? Ingen reservbas. Vi kan inte gå ner någon annanstans här. Och det är egentligen bara Gudauta som är röd. De andra är blå. Så skulle man behöva tvingas ner någonstans så får man söka den basen i sådana fall. Men vi har ingen uttalad reserv idag. Det finns inte heller några reservkärror. Så går man i backen eller blir nedplockad av någon anledning, så då får man ta en maskin här från start idag. Eller också får man sätta sig i tornet. Det är ju trots allt slutövning. Det är inte något övermäktigt hot idag. Jag säger det är blå 1 som kan få det lite tufft. Men om de tar lite hjälp eller om de är oerhört skickliga så har de inga problem. Vi tar med kanon. Ja. Nej, precis. Det brukar inte hänga på blå 1. Nej. Så är våran plan idag. Eftersom det är tidhållning så jag har inte startat servern än. Så vi gör som vanligt. Klockan är nu, min klocka är 20 och någonting. Ska Viktor Grön flyga? Eller? Inte idag. Nej. Och ingen annan som hade kommit in eller? Nej. Då är min klocka 20:14. Så då gör vi så att jag startar servern 20:20. Så då kan vi gå ner i grupperna och snacka ihop. Då är vi alla här. Hallå, hallå. Hallå. Sloff, du fick i frågan innan från Backesam om du hade kollat den lilla planen jag gjort i den här chatten. Har du gjort det? Nej, det missade jag. Du ser var den här, är planen? Du ser i den här kanalen så är där en liten chattikon. Ja, där. Så öppnar du chatt så är där en, har jag skrivit en liten plan lite längre upp. Ja, ah, nice. Ja, det är inte så jättesvårt det här. Utan, ja. Jag tänkte också säga det att jag är ganska förkyld, så jag kanske glömmer någonting nu när vi kör, så ni får gärna skrika till om jag glömmer något. Det ser bra ut då. Har du frågor på detta? Nej. Det var bara som jag skrev Gallo där, att jag provade, det är ju en höjd som inte ser på bilden där riktigt. Så vi måste ligga ganska nära och sen snabbt lägga oss i linje med vägen där. Ja, och du skrev ju anfallsriktningen är cirka 210 grader, så vi går efter det. Ja, jag mätte på vägen på F10 där, bara där jag bedömer att de står. Så då efter B4 så korrigerar vi lite till höger. Mm. Förhoppningsvis så ser det kanske mig. Så det borde följa efter då. Mm. Och håll avstånd så att ni inte kör in i varandras splitter eller vad det heter. Bomber. Det är en lång kolonn. Hur står vi på den? Ja, den verkar vara lång. Ja. Som Ponson sa och visade på någon bild. Jag tänkte där. Vad sa du? Det är lättast om de som kommer in först står på dem bortre. Ja, precis. Det är så jag tänkte också. Jag kommer sikta på dem där borta. Ja. Mm. Så att den stannar konvojen. Ja, det blir massor med rök också. Så att... Ja.
Just det, var det jag glömde fråga. Den står still, va? Eller? Det hoppas jag. Jag glömde jag fråga. Ja, jag tror att det står still faktiskt. Mm, det blir för svårt annars. Mm. Det andra jag tänker på det är grupp 1, röd 1. Då ska du slänga Bekonit, va? Mm. Ja. Ja, nej, skitsamma. Jag fick en fundering på det där. Om de fäller, tror du att de kan störas av våra mål breddar sig? Tror du? Jag är inte riktigt säker på det. Nej. Jag tänker också att den är ju lite... Alltså, när de slänger om Bekonite, den är ju... Och tiden. Mm. Det blir ungefär samtidigt när vi kommer in då. Mm. Det kan ju bli lite farligt kanske. Ja. Men ja. Ja, det funkar nog om vi ja. Inte för tidiga så. Men om ni inte har mer frågor eller synpunkter så tänker jag bara säga att när vi hoppar in så tar ni en Maxström. Mm. Och så gör vi förberedelser. Mm. Och sen säger jag på SRS när vi startar motorer och så. Hallå Mike, ska du oss med? Ja, jag tänkte fråga, jag har varit lite sen här, om det var fullt eller om det gick att vara med eller ja. Sandfox är ju ledig till gul där. Han har kommit. Har han gjort det? Ja. Ja, och där är Hood också i gruppröret. Men ja, går det inte så gör det inte det. Jag bara tänkte jag skulle fråga. Ja, den... Men om du tar gul 5 och hänger med på gul 1 kanske. Ja. De hade båtar där va? Eller vad var det? Ja, speedboats. Aha. Robot 0. Men blå 1 då? De kanske kan behöva hjälp med plan och det. Mm. Blå 1, vilka är med där då? Mike, jag tror det är bättre att du frågar Ponsan förresten. Han har bättre koll på det. Okej. Okay. Ja, jag provar. Ja. Bra. Ja, han vet ju hur det kanske ser ut. Där, ja, jag tror att han har bra koll på läget. Men ja. Ja, jag klär ut mig. Va? Mm. Ni fäller sent då. Gallo och Wins då. Ja, ja. Ja. Och Slott och jag, vi fäller vi tar resten. På hittersta delen av kolonnen. Ja. Mm. Ja. Ja, klockan är 20:20 så Sören bör väl vara uppe nu, ja. Ska jag kolla? Nej, Sören är inte uppe, men det kommer att vara uppe nu. Men som sagt, ser du att när jag gör någonting jag glömmer så är det bara att skrika till. Jag, jag känner mig lite virrig. Ja. Det är bara att få in och slå in farten då på B4 där så får vi accelerera ganska på där. Vad tänker du? 08 då? Ja, det behöver vi nog ha. Det blir någon zon 2 direkt där va? Efter ja, B4. Ja, precis. Det såg kort ut sträckan på kartan. Men det är kanske inte så kort ändå. För vet du, jag la ju in accelerationen på B3 förra gången. Men då gick ju farten tillbaka på B4 till 0,55. Så är det något fel i editorn? Så är det nog bäst att lägga accelerationen på B4 eller punkten innan målet så det inte blir något fel igen. Ja, det har du rätt i. Fyran. Okay. Oh. Är det rätt gjort i mission editorn, då ska ju accelerationen ligga på B3. Men då måste det vara rätt gjort på med farten i på sitt B4 med. Mm. Jag vet inte. Det var...
Men om vi trycker den på B4 och B5. Eller blir det fel? Servern är uppe nu så vi kan hoppa in. Är det när vi kan mäta avståndet? Vad är det? Det stod vad jag ska kolla. Står inte det förresten i knäblocket? Ja, jag ska se. Avståndet är bara 2,18. Nej, B4 bro. Är jag och Victor 24 eller 26? 4 måste det vara då. 24 måste det vara. Röd 6, ja, Victor 24. Ja. Mm. Ja, det är ju bara att vi lägger farten på samma ställe så... För jag tror vi ligger i dykning där lite hela vägen också. Kan man byta namn efter att man har connectat eller måste man reconnecta? Man måste reconnecta. Här var det mörkt. Mm. Man kan väl lägga farten kanske på 2 punkter kan man då. På både B. Det borde väl funka. Jag tror det. Ja, man kan väl ändra alla punkter på farten. Ja, jag tror det. Mm. Där. Var det någon som behövde knacka gemensamt eller? Vi kanske vi tar farten eller gemensamt sen när alla laddat. Ja, det kan vi göra. Eller vad säger du? Har du koll på hur man ställer in tid och sånt, slott? Ja, det var länge sedan. Jag antar att det är takt in tid och sen brytpunkten man vill sätta den på. Ja. Har du laddat förresten? Nej, det får vi göra. Det var 5, ja. High drag. Vad sa du? Högt drag. Mm. Jajamän. Det ser jag. 90-0. Där. Ligger inte på mig. Copy. Vänta. 90-0 och Elmål 90-0 stämde för mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6 navigeringar. Takt in då, va? Eller ska vi göra det gemensamt? Eller? Vad tycker du, Slott? Vill du... Jag tror jag kommer nog komma med frågor när jag kommer dit. Jag är nog lite långsammare än vad ni gör just nu. Jag har precis fått till strömmen. Mm. Vi har gått om tid så. Ja, det kan vi göra. Då kan vi ställa UFN på. Det börjar med också. 982. Ja, men det är väl vettigt att slå det ihop kanske. Tiden, för den är ganska viktig att bestämma ju. Ja. Vi kan väl göra som så att när ni är redo för att knappa in så kan ni säga. 982 är samma som här. Mm.
Sen jag ökar väl upp lite avstånd kanske Gallo då. På vad då? På fällningen där. Tidigt. Går det slott? Ja, det har precis hoppat igång den. Jag är redo. Har du gjort målpunkt och laddat staven? Ja, jag har målpunkt klar. Ja, då kan vi köra Gallo, va? Ja, då tar vi vredet relativt tid och in. Trycker 09 10 00 och B5. Och så kan vi vrida vredet till takt. Och trycker. Det tar farten med, va? Ja, just det. Det tar vi oss igen. Vad sa vi nu? 08 på B4 och B5. Nej, B4 blir det väl. Ja, man kan inte sätta den där på B5. Där. B3 och B4 måste du ha 08, va? B3. Ja, det är just det. Då sätter man 08 på B3. 08. 08 på B3. Och B4. Och 08 på P4. Då ska det väl stämma. Frågan om du gör det. Så jag B1 55 till B3 08 och B4 08. Då får jag 10 minuter, 10:30 till start. Ja, samma. Samma. Ja. Då ska jag kolla farten bara på B3. Där står det 08. Och farten på B4 08. Just det. Och sen tar du takt och in och trycker 9. Och sen B5. Det måste vara gjort innan vi slår tiden, va? Måste man det? Ja, jag tror det. Ja, det kanske stämmer. Det hade du gjort, va, slått? Ja, nu jag hade jag målpunkt på redan. Ja. Mm. Var det mer än så? Det var det inte, va? Ska vi säga gruppfrekvens? 76 gruppfrekvens, ja. Det var 111, va? Nej, 112. 11 på gruppväljaren då. Och sen 2. Om vi behöver det. Om vi behöver det, ja. Det säger vi till i radion. Är det divisionsfrekvenser idag alltså? Så blå har kanal 2 då, eller? Ja, precis. Ja, just det. Och så får vi komma ihåg och Gallo sen att vi ändrar till 07. Ja, 07 på basväljaren sen. Ja. Vi ska landa. Om ni kommer ihåg det så kan ni göra det efter ni har tryckt. Alltså ena till kanal 1 när vi har startat sen. Alltså jag säger ju innan vi ändrar, men sen direkt efteråt så 07, ja. Ja, precis. Alla tar ju vapen, va? Vad sa vi om QF1 på målet? 982. 982. Det är samma som vi står på. Ja, det är det. Och låter vi den vara. Ja. Perfekt. Allt är satt. SRS:en då? Var alla SRS? Ja. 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 Då gör vi så här. Rödet anmälan. Röd 5, här mellan. 6. 7. 8.
för tider till start? Vi har 07.23. Okej, då har du startat en minut före oss, så du får gå ut först. Okej. Vi kommer att 5 minuter start. Ledsen att den här radiorösten är kvar där, jag glömde ta bort den. Ja, lite jobbigt men du är förlåten. Ja, gruppen röd 1, vi taxar för bana 04.
Ja, röd 1, vi ställer upp bakom röd 5. Behöver ni mer plats då? Nej, det går bra. Gruppen röd 5, 100%, bromsar i zon 3 om 3, 2, 1 och släpp. 7, fullgas. 3, 2, 1. Rödet, första roten, full gas. 3, 2, 1. Röd 3, full gas. 3, 2, 1. Röd 5 ändrar till kanal 1 och lång flank vänster. Röd 5, anmälan. 6. 7. 8. Gruppen röd 1, anmälan. 2. 3. Och 4.
Richard Röd Sandin från Rödsjö. Sörsjö. Ja, då är vi...
5 stäcklampor.
Bravo 5, kolon. Ja, vi tar syn 2. Röd 5, ena till kanal Adam och oss väljer 7. Real quick.
men röd 5 allmänna. Gruppen röd 5 anmäler. Socialdor, gruppen röd 5 inkommandes från nordväst, går inre plats och sen bryter höger för landning på bana 06. Har vi flygplan om klockan 1. Det är fartig klockan 11:45 julet.
Är det någon som går ner? Ja, jag ligger ansluten, men på radion är han borta. Sortstornet och gruppen röd 1 kommer in över plats, stort vänstervarv för sen landning 06. Sortstornet-gruppen röd 5 gör samma varv som röd 1. Ja, vi har 8 kilometer till plats. Röd 5. En bit postrimmar där. Ett avbryt. Sju bryter. Åtta bryter. Röd 5, gäll ut. Sjuan, gäll ut. Rör 3 av den man bara. Hjul 1, prata. Ja, men vad har du för fart? Jag ligger i kolonnen.
sjuan lämnar banan. Röd åtta lämnar banan. Gruppen gul 1 till Sorsälle. Sorsälle, kontroll. Allmän frekvens. Gruppen gul 1. Avstånd 24. Avser passera banan och bryta vänster till landningen. Banan 06. Nu 22 km. Gruppen Gule byter bas. Fem, anmäla. Gruppen gula, långt inom. Ja, gruppen blå, fem, anmäla. Sydöstfältet kommer in för både plats och landning, bana 06.
ringer väl 140. Gruv 6 från Gruv 5, du har mig klockan 8 på 500 meters höjd. Sochi Victor 24, kommer in över plats avstånd 33 km. Röd 6 för vetskap, du har blå 5, 3 grupp på 16 km. Och så till radio, Victor 18 på väg in, 20 km. Blå 6 och blå 5 passerar dig på vänster på 500 meters höjd. Stick, ulo, defrag, ja, gul 1. Gruppen gul 1 har lämnat banan, banan 9. Är det en AKP också? Det är vad jag har, Hodde, han är framför mig nu. Jag står ju snett, ser jag nu. Det måste ju åtgärdas. Ja, lite grann. Ja, men det här kommer ju säkert vara någon screenshot från slutövningen liksom. Då kan inte jag vara den enda som står fel. Hur kunde du lista ut det? Jag ska stanna, jag ska ta lite landningar där också. Där har vi tre stycken kommande. Ja. Mm. Jag tycker det blir rätt så bra. Blå fem, va? McDubb, Baron, Silver, Schnobben. Sochi Victor 24 kommer in för vänster varv och landning, bana 06. Du är välkommen. Bra där.
omdrag där. Ja. Mm, jag har någon framför mig nu. Det är du som kom nu, Winst, eller? Nej, jag ligger på medvind nu. Jag är bakom ryggen på er snart. Ja. Var är han då? Långt ut över havet. Victor 24 svänger bas för landning bara 06. Ja. Du är välkommen. Ja. Skaff också är inte här. Nej. Jo, det är en. Gulett, okej. Okay. Och turbulens. Det är Winst här, ja, 24. Ja. Jag filmar dig nu. Såg du vilket kast jag fick? Nej. Jag fick med det. Ja, du fick det, ja. Så som att det bara jag som fick punka. Ja. Alla hemma. Det är nog någon som kommer in efter mig, tyckte jag det ser ut som. Mackanen kommer in också. Mm. Ska vi ta och hoppa upp i Ådersholm? Mm. Jag taxar bort först. Ja.
Ja, här var det ett liv och ett skit. Just det. Tycker du det? Fan, ingen säger någonting. Inte ens en rolig historia. De kommer snart. Vi är blyga, vet du. Ni vet vad kannibalen får som kommer för sent i middagen, ni vet ni väl? Nej. Han får kalla handen. Mm. Och nu har ställt satt nivån på vitsarna. Mm. Eller vad säger du, Vinst? Du gillar inte den här vitsen, vet du? Jag hörde inte alltihopa där. Det var säkert bra. Nej, det var en Göteborgs skämt. Så, det är blå fem här. Husigt, har vi alla här uppe? Tror McCannan är kvar i blå ett. Ni drog utan att tala om något, eller? Dra upp den om du kan. Att dra upp honom. Ja, ja, det var bra. McCannan sa dem ingenting, de bara drog, eller som sån där. Nej, de sa att de skulle upp i... Jag höll precis på att landa. Ja, så kan det vara. Nej, men man vill ju att det ska vara lyckat den sista gången här nu innan jul. Va? Sista landningen, ja precis. Ja, precis. Ja. Perfekt. Ja, men är alla nere eller? Vi väntar inte på någon här nu. Nej, jag tror jag tror alla nere nu. Mm. Härligt, härligt. Då ska vi göra så här. Så. Så medan vi väntade ner alla här så har jag så här. Så. Så jag har summerat ihop lite det här året medan vi satt här. Jag tänkte bara ta en kort på den. Så här ser det ut. Mike, du har inte varit med i år tidigare, va? Du hoppade in nu på slutet. Ja, ja. Det har varit lite körigt år här. Så att, ja. Men du är jättevälkommen att hoppa in när du vill. Och nu var vi 59 stycken olika som har varit med och flugit under 2023, säger man väl. Och nu vart vi 60 stycken som har varit inne. Tack vare att du kom in, Mike. Ja, okej. Okay. Får jag pris då, eller? Du får inget pris. Nej. Diplom okay. Kan man väl få, tycker jag. Ja. Vi har varit ganska aktiva i år. Och vi har en sida som ligger från våra wiki där vi följer upp så alla kan gå in och titta på den här. Det är lite skoj att ha det ändå. Och vi har gjort 17 stycken flygningar i höst. Och nytt i höst har ju varit att vi har kört den här utbildningen, eller Siva har kört den här utbildningen i höst med ett antal veckor här också. Totalt nådde vi 896 flygpass under 2023 tillsammans. Och Viktor 42 och Viktor 11 har totalt 49 pass var. Den maskinen du satt i idag, Mike, den har bara gått 2 pass i år. Jaha, så det är jag. Så jag vet tyckte han kändes lite rostig. Så att, jag vet inte, Winst, vad det var för service på den då, om den ens behöver servas. Nej, dammas av. Dammas, ja. Det har jag gjort nu. Jag får kommentera också det att vi har även utbildat spaningspiloter under den här perioden. Ja, det har vi faktiskt ingen dokumentation på här tyvärr. Men det kanske vi kan se till att få framåt. Ja, vi har väl 5 stycken utbildare som har fått diplom. Mm, där är de. Ja, kanske vi ska föra upp här också. Ja. Så vi har allt samlat. Kommer utbildningarna fortsätta 2024 eller? Mm, det kommer de att göra. Det är bra. Och faktum är att det ligger redan ett schema för det. Mm. Som kommer komma ut sen. Men det kommer börja, jag för mig det var det vecka 3, Sive? Ja, det stämmer. Vecka 3. Och sen går den fram till början på juni. Och då kan du väl kort säga att de här första stegen här som är formationsflygning, kommunikation, flygplats, navigering, mörker, TILS, ILS, avancerad flygning. De kommer vara
Målet är att de ska vara för fler moduler i år som man kan. Det är inte bara Viggen. Men det beror lite på hur vi lyckas plocka ihop det. Så. Då ska jag öppna en tack vi har också. Så gör vi som vanligt att vi går från röda 1 och framåt. Är det någon i röd 1 som vill prata förutom jag? Nej, kör du. Nej, okej. Okay. Vårat mål var ju att slå BK90 i Tuapse. Och jag skulle säga att det gick bra för oss. Vi kom in i dalen och accelererade upp. Och vad jag såg så hade vi ingen eld på oss. Vi var inte beskjutna vad jag kunde se. Utan vi lyckades väl släppa våra... Nu kan man zooma in här. Stod två mål, ett här och ett här. Är vi 10 sekunder tidigare eller? Här är ju 8.53, ja, 7 sekunder. Vi ser. Vi har ju släppt. Vi slår på målet. Ah, den är godkänd. Tycker jag. Den tycker jag är godkänd. Ja. Vi har väl verkan där i målet. Ser vem kommer här. Sen kommer Gallo där. Är det något att till? Det är inte så mycket att till. Det gick ganska smärtfritt för oss. Vi fick ingen eld på oss. Vi blev inte beskjutna. Vi lyckades ta oss undan. Jag är bara nyfiken på mina BK90 till vägen. Men de kanske gick i målet. Jag såg inte. Nej, men vi kan. Vi har lite. Vi är så tidiga idag så vi kanske kan. Där har du saken. Där är dina. Yes. De ligger där. Och vi rullar på. De slår på M5-man. Ah, hade du M5-man inne efter B4? Nej. Jag tryckte M6. Ja, ah, men vet varför? Jag vet varför. Ja. För att när du kommer där från B4 och så trycker du på M5, när man har bredet i tid, då byter den inte brytpunkt. Aha. Man måste vrida över den till om man ska hoppa över en punkt. Fattar. Där har vi förklaringen. För den höll jag på att missa nämligen själv. Eftersom jag sköt på den. Mm. Men det var ju... Vi fick ändå inträff i M6-an. Så att jag säger att vi är godkända. Jag fick 2 målutslagning istället. Det var ju bara 3 plan också. Ja. Vi tappade en. Hood fick tekniska problem när vi hade kommit halvvägs. Ja, det ses krascha tyvärr. Ja, trist. Röd 5. Ja. Vi var lite för tidiga på målet. Tror jag. När jag kollade så hade jag... Jag låg före 40 sekunder ungefär. Jag ser vart vi har er någonstans. Var är ni? Där är ni ute och manövrerar. Ja, vi korrigerar för 210 grader. Jaha, okej. Okay. För att komma rätt in på målet, eller? Ja, precis. Ja. Var det svårt här att komma över höjderna här? Eller? Det var lite kämpigt var det. Jo, det var det. Men vi kommer nu ändå rätt bra på målet. Jag är osäker på att jag träffar någonting alls, men alltså just tiden var ju, ja, det var för tidigt. Jag gasade på lite för mycket. Vågar du titta här eller ska jag spola förbi? Nej, vi kan spola förbi. Ja, det här sköt de ganska kraftigt. Det var ju BNP-1 här, de har ju någonting att skjuta med i alla fall, va? Ja. Ja. Vi såg lite spårljus innan också. Och sen så precis innan så träffade jag era BK90. Ja, ah, så det var en massa... Så det är därför jag ligger och vinglar så. För att jag ryckte fram 200 meter i taget och jag låg åt olika håll varenda gång jag var kvicknat till liv. Så låg jag upp och ner. Men där andra roten fick ju in en jättebra träff där. Ja. Och jag tittade på det där målet sen. Det såg rätt så bekämpat ut ändå. Men det blev... Ja, det var oflygbart.
Okej. Med BK-90 när det är som small samtidigt. Jag tyckte det såg nu ut som att jag inte släppte mina kanske. Nej, jag har ingen aning, för jag såg liksom, det var som att titta på en dia. Ja, ja, det är, alltså FPS gick in det rejält. Det hackade och hörde sig. Ja, det är klart. Mycket som hände på samma gång då. Ja. Okej. Okay. Så jag gick i backen på grund av att jag inte visste vart jag var. Jaha, försvann du här? Ja, ja. Alltså okay. jag ryckte fram 200 meter i taget och sen så låg jag upp och ner. Utan jag visste om det. Det är ju nackdelen när BK90 delar där. Men det var, vi låg väl lite för tajt kanske på. Mm. Så ni vad vi hade för tid där när vi var på målet? Ja. Okay. Ska se. Du är ju... Där är du, Gallo. Ja. Ni är ju ganska nära på oss där. Mm. Vi har ju precis hunnit bryta undan egentligen. Ja. Men däremot så ska vi se här. Packen, ni är ju in... Ja, en halv minut tidigare då. Hade ni problem med BK90-brisaderna? Nej, det hackade till någon gång, men då var vi ganska långt ifrån, så det var, jag märkte inte så mycket där. Okay. Ja, det hackade till en bit ifrån. Vi hade en tur som låg som 3 och 4 där. Mm. Jag och Gallo, vi kom väl mitt i brisaderna i stort sett. Ja. Yes. Ja, det var nog allt för oss, tror jag. Ja, ja, fint. Då brukar vi av tradition prata med blå. Ska vi spara blå och ta gul först, eller vill ni prata? Ja, om du vill ta gul först så kör du. Vi tar de här. Då tar vi gul först. Gul 1. Ja, det är... Vi valde ju 05 som vi var tillsagda, och det gick ju bra med navigering och allting fram till, vi var ju ganska rätt på tid tror jag, 30 sekunder kanske. Och däremot är jag totalt ringrostig på 05. Så att jag lyckades bara träffa 20 meter ifrån. Vi fick väl 2 träffar i ett fartyg och 1 träff i ett annat fartyg. Men vi valde att gå in och gå över. Och så försökte vi undvika den där SU-23an. Vad heter den? ZU-23an. Och så efter anfallet då gick vi lång vänstersväng. Jag undrar om jag blev träffad där faktiskt. Det kanske du ser här på TagView. Här kommer du stick. Ja, jag fick ruskiga problem med avioniken efter den här flygningen. Okej. Okay. Det kan vara att jag blev träffad där eller i sista anfallet. Så här är ju inget som skjuter på er i alla fall. Ni går ju ganska vid sidan om farozonen där. Ja, det är om speedbåtsen här sköt någonting, men... Ja, då är det på... Där träffar Lars-Erik, tror jag. Nej, Lars-Erik har inte skjutit än. Han är här borta. Nej, han kommer där. Det är Uno, och så går vi runt. Och då sa jag att vi går lång vänstersväng. Och kommer in med bredsida. Där fick ni ju träff. Ja, där hade jag något problem. Väldigt svårt att hålla mig rätt över havet. Det såg inte ut som att ni hade något... Jag ska se här om ni... Ja, du vinglar lite där. Ja, men... ja, det var som att den var ruskigt nostung. Men jag såg inget som... Men jag som tror att jag blev... Den här svängen tror jag kanske blev träffad. Du ska se här. Den var ju nära men ingen fågel. Och där tror jag blev... Ja, där kan det ju vara. Jag precis speedbootsen sköt lite. Och hade de tröttnat lite på er där. Mm. Och jag sköt alltså hade 2 träffar på ett fartyg och fick 40% utslagning av det. Ja, men den brann ganska bra. Och där var vi... När vi gick tillbaka då blev vi... Radarn blev rätt aktiv. Den här radarvarnan. Så att jag gick över och lyssnade lite på kanal 2 bara för att höra. Och de var ju högre upp, men jag tror att det var en jaktkärra som var ner mot oss. Men som hade blivit träffad. Och då, ja, här var ni ju... Ja, vi gick in bara för att kolla, men då såg vi att den gick ner. Så vi lämnade den. Ja. Och sen gick ni och landade lite fint. Ja, gick hem och landade. Mm. Och det var mest bara för att vi ville inte vi ville inte störa blå, men den kom lite för nära. Ja. Ja,
någon annan i gulet som har något att tillföra? Men vad var det för fartyg vi sköt mot? De var ju så stora och feta, jag tyckte. Jag tror det är de andra världskrigstransportbåtarna, va? Ja, scenariot här, det var ju, det är ett supply ships heter de som ligger här. Okej. Okay. Ja, och det scenariot här var att det är de som har droppat av de här speedbåten här som ska upp här och okay. ta sig in. Jag tycker att två träffar på en båt borde ju sänka den, tycker jag. Ja, det borde ju. Mm. Det borde det. Definitivt. Nej, jag säger bara det för att jag är så glad att jag fick två träffar. Alltså, har ni fått träff i målet så är det godkänt. Okej. Okay. Ja. Då är jag och Difrag har vi fixat det. Ja, då vill jag prata med blåa fem först innan vi tar jaktstriden. Ja, då ska vi se. Jag vill först bara, jag upplevde någonting idag som jag aldrig någonsin upplevt förut. Det var fantastiskt. Jag flög så högt med en Viggen att radarhöjdmätaren slog ifrån. Så jag kunde bara gå på luftdata. Jag har aldrig upplevt förut. Ja, men den går väl bara till 2 500? Ja, det måste vara någonstans där. Vi skulle över bergen där och jag var 100 på att mitt gasglas började på att strula med någonting. Det var en knapp som var glapp och sånt. Ja. Nej, men det gick bra. Det var ju lite lurigt över bergen för månen låg precis i bergstoppshöjd där, så det var lite läskigt. Man ville inte gå för högt heller när jag visste det fanns jakt och lite samhot och sådär. Men vi gick över där och sen mot 4, det var en ganska skarp sväng så vi tog ut den lite grann. Ja, där var den skarpa. Precis. Ja. Mm. Sen hade vi slängt upp en, jag vet inte vad det heter i Viggen längre, om det heter poppa-punkt eller upptagningspunkt eller så. Ja, mest bara för att markera riktningen in mot plattan där. Gick vi in rotvis, fällde över den. Jag tror att tvåan inte fick iväg någonting, men resten tror jag fick iväg bomber i alla fall. Vi får se hur det ser ut här. Precis. Ja, precis. Tvåan släppte inte, va? Nej, jag såg inget. Det är lite lurigt när man går med hydrags också. Man måste ju ligga i tät formation så att man inte slår i varandras. Precis, men det verkar ju helt rätt. Där är väl separation istället. Det verkar också funka för de överlevde bägge två. Ja, och när jag tittar på plattan så var den hyfsat utslagen faktiskt. Ja, vi blev inte, jag märkte inte att vi blev beskjutna i alla fall, såg att vi blev det nu, men så vi gick faktiskt tillbaka och tog målbild också, och det, ja. det var rensat där. Ja, det är helt rensat, så det var ju bra spridning där. Hade ni någon taktik på att någon skulle lägga långt in och någon skulle släppa tidigt och så? Ja, planen var att rotätorna faller långt in och rotet tvåorna faller från ja. Typ tröskel, om man säger. När ni gick fram här, hade ni sån i de här jakthistorien här uppe, eller? Ja, jag såg när cirkeln. Jag såg bara AOX-en. Jag såg inte de andra, men jag antog att det de var i alla fall. Nej. Då hade väl inte de börjat slåss där uppe än. Så. Men vi blev inte pålysta heller. Någon nämnvärt för en... Ja, AOX-en låste ju på, eller pingade oss, men vi blev inte pålysta för den vi hade gjort anfallet, som jag märkte i alla fall. Nej. Sen hade vi gjort en brytpunkt mellan Sochi och Gudauta, samlades där och gick tillbaka för att ta målfoto sen. Gick vi upp och landade och då tappade vi en i återsamlingen där, tror jag. Man fick väl kompressorstål, tror jag. Ja. Yes. På det stora så lyckat uppdrag. Ja. Ja. Slut. Bra. Nu sa blået. Ja. Då började med en jäkla massa datastrul för mig. Så vi blev försenade så jag skickade iväg dem. Och precis då lyckades jag få igång spelet igen, så jag hann i kapp halvvägs igenom. Men vi delade upp oss att första roten gick mot AWACSen och de andra tre som vi blev skulle gå mot jakteskotten. Och vi fick ner AWACSen på tredje försöket. Vad visste ni om jakteskotten när ni kom fram här? Vi såg AWACSen på ganska långt avstånd och sen såg vi jakteskotten inne i contrailen. Så vi gömde sig ganska bra, men vi såg dem ändå. Så vi såg alla fyra. Ja. Men jag gick in en gång. Han blockade med flares.
Och ja, flärar in och flärar också. Och så gick jag in en gång till med kanon och sen avslutade med närbe 74 som till slut fick honom. Jag rapporterade på radion att Ewaxen var nedskjuten och Stick svarade och frågade om vi hade kontakt med jakten och precis då så blev jag nedskjuten och samtidigt så rapporteras Iva att han sköt ner en mig. Det var nummer 4. Den fjärde miggen jag sköt ner den dagen. Vad är klagan om? Det var väldigt mycket mig över den. Ja, det var det. Nej, det var så att han... Det låg en MiG 200 meter bakom Kane. Så jag sköt på den och som en robot, den visste inte om vad jag visste. Så att han du sköt ju ner den. Det såg vi ju nu att han sköt ner honom och sen sköt ner mig också. Ja, jag tror inte den förklaringen håller riktigt. Ja, men den var bra. Ja, den var bra. Kane inte betala fiberräkningen helt enkelt till det. Nej, precis. Nej, det är så det blir. Sen förlorade vi 2 stycken på compressor stalls. Tappade nästan en till på slut på bränsle efter en väldigt, väldigt lång luftstrid med den här sista. Hur mycket bränsle hade ni när ni kom fram till målet? 60-70% någonting. Det var ganska lugnt att stiga upp till 8000 meters höjd. Mm. Men ja, det var väldigt lång flygsträcka för att sen ha luftstrid med... Ja. När han seglade hade MiG 19. Precis. Men till slut så fick MiG 19 slut på bränsle så han hoppade. Alltså var det så det slutade? Ni fick inte ner den här sista? Nej. Så vi hade en som landade med 0% i bränsle som stannade på mitt på banan här på Good Outer, precis bredvid. Och en som återvände till rätt bas. Ja, okej. Okay. Då ser den. Där försvann han. Och då var det väl, ja vi ska se här, ja just det, när han försvann så spånade faktiskt in ett par miggar till här uppe ifall det skulle vara någon som annan grupp som var i närheten av något, men de här de störde oss aldrig, de gick iväg så här, eller de cirklade lite här, så var det. Ponsen, vad hade du för skill level på första gruppen där, fyrgruppen? Det vet jag faktiskt inte. Var de för svåra tror du? Eller hur? Nej, det är bara politiken för framtiden. Ja, jag kan kolla det. Så... Den som överlevde var ganska bra. Ja, han gjorde en ganska frän manöver där på slutet såg det ut som. Han låg efter. Han var förförd och sen så bara krängde han ut och så blev han, ja, släppte han förbi. Ja, men det var väl lite kul då. Ja, det var jättekul. Lite kul inslag. Ja, det var kul. Bra. Några andra tillägg, frågor eller är vi nöjda? Nej, vi kanske ska säga att det blir uppehåll nu till, vad sa vi nu? Andra veckan efter. Vecka 2 kör vi igång igen. Ja. Så nu är det uppehåll till dess. Nu tar vi lite ledigt. Men det brukar vara ganska mycket spontana flygningar. Så, ni som är nya och sådär, håll gärna koll. Det är ju så att alla flygningar är nosigöpa för alla, så att det är bara att hoppa in. Härligt. God jul på er allesammans. Ja, god jul. Ja, så ska vi säga att det är väl ett söndagsuppdrag kvar, va, på Skodnight. Så jag inte säger att det är bara... Nej, det tror jag inte det. Inte just nu i alla fall.